Gucci. Ja, jag hittade det på NK förra veckan. Vansinnigt dyrt. Kan jag få låna någon gång? Absolut. Minns att någon sagt till mig, så går ditt hjärta att leda dig. Sätt din tro till gudarna, som styr vad som händer. Jag borde krascha totalt efter mängder förtretsamt svar, men jag reste mig. Tack så jättemycket. 2 kronor. Åh, tack, verkligen tack. Att älska dig, den du är. Du är allt jag någonsin önskat mig. Varje stund, shit alltså. Får jag det, eller vadå? Jättegulligt, alltså det är lite hysteriskt. Men tack så jättemycket. Kul. För denna eviga längtan, stora förväntan, leder mig tillbaks. För jag vill sluta förklara, bara leva och vara här, där du är. Nu vet inte jag riktigt här. Ursäkta, hon tar ditt halsband här nu, eller mitt halsband som du gav mig. Ja.